beskriver i talinjen som roten ur x genom y ligger. Vi börjar med talinjen då, som vi ser att de har delat en hel i tre delar. Så den här måste vara en tredjedel, den här måste vara två tredjedelar. Så att om vi har x genom y, då får vi en tredjedel genom två tredjedelar. Så att en tredjedel multiplicerar med 3 genom 2. Så får vi 3 gjorda blir 1, så har vi en halv. Så att roten ur x genom y är samma som roten ur en halv. Och i decimal den är 0,50. Och det närmaste är ju ja, det närmaste är ju ungefär 0,49 som är 0,7. Så var ligger den? Så det måste vara större än i.